Tjena. Spindelweb här och vi ska titta sig omkring här, ser ni. Vi har Rifepodden är här uppe. Vi ska se här. Så. Byter batteri. Vi ska kolla efter en bas, en lämplig bas eller en plats för en bas. Vi ska titta här uppe. Här uppe. Sist gång så hade jag basen här. Vilket är en fördel kan vara, men oxygen. Nej, jag tror att vi gör så här. New blueprint acquired. Vi ska se här. Förrådet fullt. Det jag tänkte göra nu, det är att vi ska ta och skaffa en strålningsdräkt. Jag vet inte vad som behövs för den. Fan. Personligt. Ja, just det. Gånger två. Hej och hå. Hej och hå, Jansson. Hur mår det? Nu ska vi se här. Den. Ja, jag har varit ute och hämtat lite saker, ser ni. Det är därför. Så. Och samlat lite mat. För att vi ska kunna ha. Inte behöva bry oss om det, så att säga. Nu ska vi se. Vart fan var det vi kom ifrån? Nej, det var det inte. Thank you.
nur. Det går väldigt snabbt med. Förut var powern på batterierna var på den här. Alltså nu börjar det likna som det var förut. Som det var från början. Det liksom går fort som fan. Ska vi se här. Så. Fyrmaska. Boom. Snidigt. Ja, nu är allting skitbra. Jag fortfarande inte vet vad de här är till för. Jag har inte fått några sån här. Ja, oh, just det. Vi ska kolla här. Sunbeam. We've made orbit and scans have found a landing site on the planet that's only rated hazardous. It's our best shot. We've sent you the coordinates. We'll be there in 2 days' time. Cross your fingers, the weather holds. And don't leave us waiting. Sunbeam out. 2 days. Oh, 40 minuter. Okay. Vad ska vi göra nu? Nu har vi... Vi ska göra så här. Vi tar lite vatten. Vi tar lite... Firrar. Och den där ska vi ta och... Göra så med. Droppa den. Den behöver vi inte... Vad har vi mer här? Det börjar bli kväll här. Det börjar bli kväll här, sa ni. Vi gör så här. Vi ska se vad fan jag går ner där för. Det är i den här riktningen vi ska ha för mig. Vending machine. En automat som vi kan få lite chips och grejer så. New blueprint acquired. Måste ha koll på fraket här. Just det, den där kan vi ta. Det ger lite extra... titan. Det var något mer här va, som vi kunde ta. Den här ska man vilja ha. Kör omkring med. Det går ju inte. Thank you.
Ja, just det. Nu. Var det inte här jag byggde? Vi är nära nu. Frågan är om vi ska ta och... Alltså, grejen är den att här är, vi kan hämta grejer här som vi inte har än. Vi kan få, här är, här i den här hålan här nedanför är den där äckel Reapern. Den kan ibland komma. Komma upp här. Men det verkar inte som den är hemma idag. Alltså, vad fan, vad skulle vi ha den där gel? Det ska finnas fler här. Ja, men... Där. Propulsion kanon. 50. Vi ska försöka få den. Hazardous radiation detected. Fabricate a radiation suit.
to protect against undesirable side effects. Vad är det redan gjort? Batteri. Du. Där var det en. Nej, vi åker. Batterier kan vi aldrig få för mycket. Får jag lite koppar här nu då? Jajamän. Vi tar inte kvartsen, för det har vi. Och titan kan vi ta. Vad är det här? Oh, här. New blueprint acquired. Aha, förrådet fullt. Då kan vi göra så här. Använder vi den. Ah, skitsamma. Vi behöver inte ha den. Okej. Det här var inte riktigt meningen som vi skulle göra idag. Men grejen är ju den att det är ju faktiskt jävligt bra. Nu har vi den här kanonen. Den är jävligt bra. Och flytta grejer med framförallt. Och vi ska titta här nu om vi hittar någon mer sådana där. Där! Mild dehydration detected. Fluid intake recommended. Ja, det här är ju helt suveränt. Jag hade någon bubbla här. Där. Vi ska kolla här. Vi har gelsäckar. Jag undrar vad fan det var till för. Titan. Nu när vi ändå är igång så ska vi. Vi ska tända de här. Kolla.
Alright. Det här är inga problem, för det här vet vi vart det ligger någonstans. Fasen hur vi ska ta oss till. Jag har en idé. Men det är inte den här. Vi ska kolla på det. Vi ska kolla på det. Emergency. Severe dehydration detected. Assist fluid intake immediately. Vital signs stabilizing. Nu är det solförmörkelse. Nej, jag försvann fort. Så! Och sen har vi den där... Sandbeamen som kommer, det är 23 minuter. Okej, vi ska göra så här. Hierogel. Aluminiumoxidkristall. Den finns i... Jag vet inte. Lost River eller sånt där. Skitsamma. Vad krävs det för en sån här rackare då? Avancerad kabelsats, batteri och titan. Och vad krävs det för lite... Guld datachips. Koppar, tror guld. Tre guld, vet du. Det tror jag fan inte jag har. Nej. Jag tror inte jag har något guld. Jag använder den till någonting. Men den här, vi gör så här. Vi tar bort den, den och den. Lägger till den, den. Och sen tar vi bort den. Och så lägger vi till den. Vad batterier vi har. Fy fan. 4 days. Ja, nu gör vi så här. Lightpod 3. Det var i den här... riktningen vi var åt där. Det var den. Det är den riktningen vi ska ha. Jag vill ha koll på... Kan inte vara så jävla långt bort. Där är den. Men. Kompass. PDA data.
Alltså frågan är, nej. Jag skulle vilja bygga här. Men nej. Grejen är att jag vill... komma närmare Lost River och... Fan vad det laggar nu. Det här spelet är känt för att lagga rätt mycket, men nu är det fan för jävligt. Vatten. Så. Vi ska se här om vi kan... Jag ska ta lite... Men för fan, lägg ner! Vad gör den här uppe? Den är full. Så. Nu har vi saltavlagringar med, vilket gör att för jag har, alltså, jag behöver inte fiska, för jag har men öppna då! Okej, skitsamma. Som ni ser här så har jag några fiskar här. Vi ska ta dem. Och här har vi en silver. Gör så här. Vi måste tömma vårt inventory. För vi ska till landningsplatsen för Sunbeam, och det är Dryland. Och det är ju men vi gör så här. Det laggar apa här. Ja, hej och hå. Vi avbryter här. Nästa gång vi kommer tillbaks är jag på The Dry Land. Så att jag tar mig dit off cam och inväntar Sunbeam. Så får ni ha det så bra. Glöm inte att tumma upp. Prenumerera om du har gjort det. Så hörs vi nästa gång. Hej då. Jack it up.
We'll be right back.